Jag ska understryka så att Skellefteå gör en väldigt, väldigt bra insats i den här matchen så här långt. Sjödin skjuter i mål och det är reducerat styrning framför mål från Marco Kasper. Rögle är i målprotokollet. Da. Myrenberg räddar. Det var svag vinkel. Myrenberg ser pucken hela vägen. Och vad man jobbar! Hur kan den pucken gå i mål? Den gör det! Står Lyrenäs! En tilltrasslad situation! Ile kommer inte förbi Wallinder. Nu vänder spelet igen och då är det läge för Marco Kasper. Kasper och så räddar Orpio, men Kasper slår in returen. Ja, vilken fin passning fram för Kasper som ger Rögle ledningen. Ludvig Larsson öppnar upp Leksands försvaret. Och Marco Kasper kan utnyttja det. Positionen med Larsson nu framför Kaskis och närmast där står Lyrenäs. Centralt kommer så skjut! Till 5-1! Och det var distinkte när han förlänger sin poängrad i 6 matcher. Krossmål står Lyrenäs! Vilken sekvens, det är 2-4. Här händer det mer än vad det kan göra under en hel ishockeymatch. Och 20 sekunder kvar. Letar efter reduceringen. Skål kommer och det är Oskar Ståhl Lyrenäs. Studsande puck från Marmelin som låter den gå förbi sig utan att röra pucken. Kasper står Lyrenäs framför burspelare istället för Engström! Och Adam Engström reducerar för Rögle. Det är 2-1 i Malmö Arena. Står Lyrenäs och Lesund. Och där är Ludvig Larsson. Och Ludvig Larsson. Och Ludvig Larsson håller i pucken. Och spelar där och så kommer det ett avslut. Mål! Rögle vänder! Och Rögle gör 3 mål emot 2! Marco Kasper! Kasper. Och 6-1! Marco Kasper! Dubbla mål i powerplay den här kvällen också för Rögle. Med 24 sekunder kvar. Uppe på blå. Larsson ska vara dirigent, arkitekt. Marco Kasper lägger en perfekt puck till Daniel Sahl. Kyn. Och pucken i mål! Mycket trafik framför Tim Juel och Marco Kasper ger Rögle ledningen. Rayleigh Sheen, det är en bra passning i mål! Marco Kasper! Rögles powerplay har de senaste matcherna varit bra. Man har gjort 4 mål de 3 senaste innan denna och så tappat punkgöra. Tambellini gör som Tambellini alltid gör! Ingen människa har sett att 91 har varit på isen överhuvudtaget ikväll. Så får han pucken en gång. Pang! Upp i nätet. Käppla till Sar. Vidare pucktempo. Käppla. Käppla skott som går i mål! Är det Kasper där framme? Ja, han jublar tydligast när Rögle kvitterar i numerärt överläge. Djurig sargstuds. Kasper vill ha pucken. Kasper får den. Inspel och står Lyrenäs. Ja, mål! Oskar står Lyrenäs. Rögle dubbla.
i Skåne-derbyt efter 7 minuter och 52 sekunder med 0-2. Wallinden har tagit sig upp efter duellen som utspelade sig där. William Wallinden. Wallinder! Rögle leder med 4-2. Och allt går in just nu för skåningarna. Bra tekningsvariant. Kasper. Kapla i mål! Det kvitterar till 2-2. Det bara smäller till när Michael Kapla gör Rögles andra mål i matchen. Framspelad utav Marco Kasper. Igen återigen är det Ludvig Larsson som han söker med det här spelet. Och där kommer också målet i powerplay. Oskar Ståhl-Lyrenäs.